I den här uppgiften så ska jag lösa hur många elever som finns på den här skolan. Och Jag vet att antalet pojkar är x och antalet flickor är y. Och Då tittar jag på det här ekvationssystemet så ser jag det att x plus y det är lika med 652. Och X var ju antalet pojkar och Y var ju antalet flickor. Så där har jag att ju det att summan av antalet pojkar och flickor är 652 stycken. Så svar här i A-uppgiften. Svar Antal Elever På Skolan Är 652. 52 stycken. I B då, där ska jag svara på hur många är flickorna på skolan? Och Då vet jag det att antalet pojkar plus antalet flickor är lika med 652. Sedan vet jag då att antalet pojkar minus antalet flickor är lika med 138. På det där sättet. Och Då tar jag och adderar. Jag adderar Y på den här sidan. Och jag adderar Y på den här sidan. Så då får jag att X, antalet pojkar, är lika med 138 plus antalet flickor. Sedan så tar jag och ersätter xet här med det som står här borta. Så då har jag att 138 plus Y plus Y är lika med 652. Så 138 plus två stycken Y är lika med 652. Jag subtraherar 138 och 138 där. Så får jag att två stycken Y är detsamma som 652. skriver det här. 652 minus 138. Sedan dividerar jag med två där. Och Dividerar med två där så får jag att antalet flickor är lika med 652 minus 138 dividerat med 2 som är detsamma som 257. 257 stycken. Så svar. Antal flickor är 257 stycken.